kör väl tillsammans. Visst, men ni som har hört oss förr och tycker att det var ett nytt knarrigt sound man hade där, det är lite hesighet från morse. Kanske en förkylning som kommer. Ja, det är en förkylning tror jag som är på gång. Det blir bra, man ska ha omväxling för nöje. No Good heter nästa låt och det är ju en Amy-låt. Notice me, the carpet burns. My stomach's drops and my